Välkommen att fira högmässa idag på andra söndagen efter trefaldighets trettondagen. Dagens tema är livets källa. Välkommen till er som är här och till er som följer den digitala sändningarna. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns på sidan 13:15 till 13:16 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftskollekt som går till Karlstads kyrkliga stadsmission. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgångarna efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande coronasmitta i samhället. Därför vill jag också uppmärksamma er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänkarna när ni går. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar största försiktighet och därför så får vi själva doppa oblaten försiktigt i vinet och ta det så att vi inte har för mycket beröring och nära varandra. Vi får själv ta brödet i handen och sen doppa försiktigt ner. Oblaterna är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till klockringningarna. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Innan jag börjar med inledningsordet vill jag säga några ord. I samband med att en ny mandatperiod har börjat vill vi tacka några personer som har engagerat sig i domkyrkoförsamlingen. Det är två av våra förtroendevalda i församlingsrådet och två av våra trogna kyrkvärdar som nu ska sluta. Det är Marita Edlund och Birgitta Klingestad som slutar i församlingsrådet och det är Gertrud Hullegård och Viola Lundberg som slutar som kyrkvärdar. Några av dem kan på grund av den rådande situationen inte vara här i domkyrkan idag. Men vi vill skicka ett tack till er och jag tror att ni sitter hemma framför TV:n. Så vi vinkar lite extra till er. Stort tack för er insats för domkyrkoförsamlingen under dessa år som ni var med i församlingsrådet. Och så några ord till Gertrud som är här och till dig Viola där hemma. Kvar står orubbat att kyrkvärdsämbetet inte bara är den äldsta av den kristna församlingens alla lekmannafunktioner utan också att det fortfarande är ett uttryck för en församlings största förtroende att bli anförtrott denna uppgift. Så står det i förordet till Carl Henrik Martlings handbok för kyrkvärdar. Sedan Vikenkyrkans tillkomst år, det var 1983, har du Gertrud varit kyrkvärd i domkyrkoförsamlingen, hoppas det stämmer. Det är 38 år som du är troget och med stor omsorg har tagit an dig detta förtroendeuppdrag. Viola har varit i flera år i Vikenkyrkan. Vi vill tacka er för alla dessa år som ni tjänstgjorde i våra kyrkor, i våra heliga rum. Det var många helger som ni ägnade er åt kyrkan. Åt förberedelse för gudstjänsterna, textläsningar, alla textilier, nattvardskäl med mera. Och jag tror att du, Gertrud, jag tror du kan Carl Henrik Martlins bok utantill. Eller hur? För du ser ju allt. Du ser när stolen hänger snett, när altarbrunet har fel färg och när det saknas ljusstakar på altaret. Många gånger har du rättat till det och sett till att helheten blir rätt. Stort tack för det. Och du har också ställt upp som vaktmästare i Vikenkyrkan, där främst vid då på lördagar. Tack för alla dessa år. Tack för allt arbete och för er tid. Vi önskar er nu Guds rika välsignelse. Och jag hoppas att du även i fortsättningen, jag tror, kommer att säga till när stolen hänger snett. Så jag vill lämna över en liten blomma till dig. Kan du komma till mig? Och det finns ju en till Birgitta och Marita också, så vi får skicka det med blombud. Tack, Gertrud. Jag tror vi kan ge henne en liten applåd, vi som är här. När någon slutar så betyder det oftast också att någon annan börjar. Och i samband med detta så välkomnar vi två nya medlemmar till församlingsrådet. Det är Sven Årnes och Maria Alin. Och Maria har jag sett där bak. Ja, kan inte du komma fram också, Maria? Vi vill hälsa er varmt välkomna och se fram emot de kommande två åren nu som där vi ska ta an oss nya utmaningar för församlingar. Du ska också få en blomma och vi får väl skicka en till Sven sen. Det var Gertrud, tror jag. Hej, välkommen. Det är Maria. Jag presenterar dig lite. En applåd till henne också. Tack. Vill du ställa tillbaka? Ja. Och nu så har vi jättemånga vaktmästare här i kyrkan för tillfälle. Och nu ber jag dig, Henrik, att komma fram. För vi i församlingen vill tacka dig, Henrik, för allt du gjorde i din roll som vaktmästare i domkyrkan. Sen sommaren 2007, hoppas jag det stämmer, bra, har du varit en del av domkyrkoförsamlingen.
Det har hänt mycket under dessa år. Jag hoppas att du tycker att det har varit bra år. Och jag hoppas att du kommer att tänka tillbaka på dessa år med ett leende och med en känsla av tillfredsställelse och kanske även stolthet. Nu ska du gå i pension och det är ju väl förtjänt. Du fick åka många mil mellan Munkfors och Karlstad. Vi önskar dig många fina år som pensionär. Det finns mycket att göra, förstår jag. Tid för familjen, fiske och jakt, skidåkning och odlingarna i trädgården, förstår jag. Hoppas att du inte glömmer oss sen när du är en pensionär med tidsbrist. Ärligt talat hoppas jag att du kommer att sakna oss lite grann också. För vi kommer att sakna dig. Du är väldigt uppskattad bland oss kollegor i pastoratet. Men också förstås av alla församlingsbor. Vi kommer att sakna ditt glada och positiva sätt. Allt gick att lösa och fixa. Du har varit en klippa och en stor trygghet i hela vår verksamhet. Genom ditt professionella, omtänksamma, lugna och hjärtliga sätt att möta oss i personalen och i församlingen. Vi kommer att sakna dina glada tillrop, dina värmländska uttryck som i alla fall jag har fått lära mig min kära del av. Men nu ska jag sluta svamla. Det finns mer att säga, men då börjar jag gråta och vi hoppas förstås att du kommer att hälsa på emellanåt. Nu är du kvar en vecka och sen är det först semester och sen pension. Vi vill önska dig från hela vårt arbetslag och vårt församlingens vägnar Guds rika välsignelse för åren som kommer. Stort tack för allt du har gjort. Allt gott och lycka till, Henrik. En kram får du efter pandemin, men en blombukett ska du få. Jag vet inte om det också ska stå kvar. Det är till dig. Stort tack. Tack. En applåd. Du får sätta dig, men en applåd för dig. Och i samband med detta vill jag också presentera vår nya vaktmästare för er. Det är Peter Kallgraf som ni ser här. Han kommer att efterträda. Och ja, du hörde, du efterträder en stor förebild. Att vara kökvaktmästare i domkyrkan, det är inte ensidigt och enkelt uppdrag. Det är nog kanske också en kallelse, skulle jag tro. Hoppas du blir inte rädd nu inför det. Men jag är inte det. Vi har träffats några gånger. Och jag tror att du har de bästa förutsättningar för att klara uppdraget galant, Peter. Vi i personalen och i församlingen finns ju där för dig också. Vi välkomnar dig i vår gemenskap och hoppas att du kommer att trivas i domkyrkoförsamlingen med oss alla. Guds välsignelse till ditt uppdrag. Och du ska också få en blombukett. Det är den andra tulpanbuketten här. Den kanske du vill ta sen med dig hem. Välkommen. Tack. Nu är ju dagens rubrik inte avtackning utan det är livets källa. Texterna idag handlar om det levande vattnet som vi behöver för att leva. För även om vi är så olika på så många olika sätt, vi har olika behov, så har vi några saker som enar oss. En av dessa saker är att vi alla kan vara törstiga. Törstiga när vi behöver något att dricka, rent konkret, men vi kan också vara törstiga efter något annat, efter något djupare. Efter uppmärksamhet eller törstiga efter gemenskap, tror vi är alla detta väldigt starkt just nu. Eller så är vi törstiga efter livet och längtar efter ett bra och uppfyllt liv. Jesus Kristus är källan till livet. När den livstörstiga kvinnan i evangeliet möter Jesus blir hon till slut själv till en sprudlande källa. Hos Jesus kan vi tanka kraft och fylla på med levande vatten. Låt oss därför vända oss till Gud och be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig.
Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Vi ber dagens bön. Livets Gud, för oss till brunnar med levande vatten och var för oss en källa som ger liv i överflöd. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Bibeln använder ofta bilden av festmåltid för att visa på Guds omsorg och generositet. Ett exempel på det får vi från Jesaja 55 kapitlet, verserna 1-4. Kom alla ni som törstar. Kom hit och få vatten. Kom, även om ni inte har pengar. Förse er med säd så att ni får äta. Kom och få säd utan pengar, vin och mjölk utan att betala. Varför lägger ni pengar på det som inte är bröd? Er lön på sådant som inte mättar? Lyssna till mig. Så får ni äta gott och njuta av feta rätter. Kom till mig och hör noga på. Lyssna så får ni liv. Jag sluter ett evigt förbund med er. Den nåd jag visat David ska bestå.
Honom gjorde jag till ett vittne för folken, till förste och härskare över dessa. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I Uppenbarelsebokens avslutning beskriver Johannes en kristallklar flod som rinner från Guds och Lammets tron. Vi läser de ord som Johannes får höra från tronen i Uppenbarelsebokens 22 kapitel, verserna 16 till och med 17. Jag, Jesus, har sänt min ängel till er för att vittna om detta i församlingarna. Jag är skottet från Davids rot och hans ättling, den strålande morgonstjärnan. Och anden och bruden säger, kom. Och den som hör det ska säga, kom. Och den som törstar ska komma. Och den som vill skall fritt få dricka av livets vatten. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud, hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Jesus kom till en stad i Samarien som hette Sykar. Inte långt från den mark som Jakob gav sin son Josef. Där fanns Jakobs källa. Jesus, som var trött efter vandringen, satte sig ner vid källan. Det var mitt på dagen. En samarisk kvinna kom för att hämta vatten. Jesus sade till henne: "Ge mig något att dricka." Lärjungarna hade nämligen gått bort till staden för att köpa mat. Samariskan sade: "Hur kan du som är jude be mig om vatten? Jag är ju en samarisk kvinna." Judarna vill inte ha något med samarierna att göra. Jesus svarade henne: "Om du visste vad Gud har att ge och vem det är som säger till dig: ge mig något att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten." Kvinnan sade: "Herre, du har inget att hämta upp det med och brunnen är djup. Varifrån tar du då det levande vattnet? Skulle du vara större än vår fader Jakob, som gav oss brunnen och själv drack ur den, liksom hans söner och hans boskap?" Jesus svarade: "Den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger, honom blir aldrig ger, han blir aldrig mer törstig. Det vatten jag ger blir en källa i honom, med ett flöde som ger evigt liv." Kvinnan sade till honom: "Herre, ge mig det vattnet så att jag aldrig blir törstig och behöver gå hit efter vatten." Jesus sade: "Gå och hämta din man." Kvinnan svarade: "Jag har ingen man." Jesus sade: "Du har rätt när du säger att du inte har någon man. Fem män har du haft och den du nu har är inte din man. Där talar du sanning." Kvinnan sade: "Herre, jag ser att du är en profet. Våra fäder har tillbett Gud på det här berget, men ni säger att platsen där man ska tillbe honom finns i Jerusalem." Jesus svarade: "Tro mig, kvinna, den tid kommer då du varken är på det här berget eller i Jerusalem så ni ska tillbe Fadern. Ni tillber det som ni inte känner till. Vi tillber det vi känner till, eftersom frälsningen kommer från judarna. Men den tid kommer, ja, den är redan här, då alla sanna Guds tillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Ty så vill Fadern att man ska tillbe honom. Gud är ande, och det som tillber honom måste tillbe i sanning, i ande och sanning." Kvinnan sade: "Jag vet att Messias kommer, alltså den smorde, och när han kommer ska han låta oss veta allt." Jesus sade till henne: "Det är jag, den som talar till dig." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus var trött efter vandringen, berättar evangelisten Johannes för oss. Det var mitt på dagen och vi kan anta att det säkert var varmt. Ungefär som, kanske som en riktigt varm sommardag hos oss, eller kanske ännu varmare. Här vid källan slår sig Jesus ner, och nog kan vi enkelt
sätta oss in i att han då kände längtan efter att få släcka sin törst med svalt och klart vatten. Precis som vi kan känna i likartade situationer. För alla har vi emellanåt upplevt hur välgörande lite vatten kan vara för oss. Precis som det kan vara för en slokande blomman som står i fönstret. Den som bara några timmar efter att vi vattnat den res sig upp och åter sträcker sig mot ljuset. Tröttheten och värmen, vilket gjort Jesus törstig, blir till inledningen på Jesus samtal med den samariska kvinnan vid Sykars brunn. För oss i vår tid är det inte konstigt att Jesus ber en kvinna om att få lite vatten. Men det här var i en annan tid och i ett annat samhälle. Att som Jesus gör tilltala en främmande kvinna utanför hennes hem var inte passande. Och läser vi vidare i verserna efter vår text så uttrycks också så från lärjungarna. Det står, de var förvånade över att Jesus talade med en kvinna. Men ingen frågade vad han ville henne eller varför han talade med henne. Men ännu värre att var det att kvinnan var från just Samarien. Under första århundradet var nämligen motsättningarna mellan judar och samarier särskilt stora. Och alla samariska kvinnor betraktades av judarna som orena och därför olämpliga att tala med. Och det förklarar kvinnans förvånande svar till Jesus. Hur kan du som är jude be mig om vatten? Jag är ju en samarisk kvinna. Så följer så samtalet mellan Jesus och kvinnan. I början är nog kvinnan mest förvånad och till viss del även avvisande mot Jesus eftersom situationen är så oväntad för henne. Det är först när Jesus börjar prata med henne och beskriver vem hon är som person som hon förstår mer och blir mer intresserad. Och till slut så utbrister hon: Herre, jag ser att du är en profet. Så inleds hennes inre förändring som ska leda henne till tro på Herren. Och också ska göra att även andra kommer till tro. Detta som vi kan läsa om hos Johannes evangelisten i verserna efter vår text. Eftersom kvinnan förstår att Jesus inte är vilken man som helst utan, som hon säger, en profet, så lyfter kvinnan en för henne och för många då viktig fråga. Frågan om vad man ska tillbe Gud. För judarna var det självklart att centrum för tillbedjan var i templet i Jerusalem. Men samarierna hade redan sedan 300-talet före Kristus dyrkat Gud på berget Gerizim. Man hade även haft ett tempel där som revs cirka 128 före Kristus. Men man fortsatte med gudstjänst på berget under bar himmel. Kanske hade kvinnan önskat att få svaret att så som samarierna gjorde, det var det rätta. Men det säger inte Jesus. Jesus svar är inte heller, som vi hörde, templet i Jerusalem. Och det är väl ett tur för oss. För hur skulle det då ha varit med alla våra kyrkor i vårt land? Jesus säger istället att det inte är platsen i första hand, utan det handlar om att be i ande och sanning. Att alltså be i ande och sanning. Hans svar är värt att reflektera över också i vår tid. De allra flesta av oss har säkert någon kyrka som vi tycker är speciellt fin och som vi har en särskild relation till, som vi tycker så där extra mycket om. Kanske är vi döpta och konfirmerade där, eller vi har ingått äktenskap där. Eller så är det något annat som gör den betydelsefull för oss.
Precis som för samarierna och för judar har vi gärna en plats som vi slår vakt om, som vi upplever är den särskilda platsen för vårt gudsmöte. Att det har skett och kommer ske förändringar framöver inom kyrkan ser vi i vårt land. En del kyrkor har tagits bort, en del har byggts om och fler förändringar kommer att ske. Och också inom frikyrkan har många kapell avyttrats och kommit till annan användning. Förändringar är inte alltid sådana att vi förstår dem eller tycker om dem, men de sker ibland ändå. Jesu ord idag lär oss att platsen inte är den viktiga, utan att vi ska be i ande och sanning. Det är det som är det centrala i vår tillbedjan. Vi kan ju även se att samtalet som kvinnan har med Jesus inte ägde rum i en synagoga eller så, utan på platsen vid brunnen där hon hämtade vatten. Och det är i det mötet med Herren Jesus som kvinnans liv blir förändrat. För i det som Jesus säger och gör så uppenbaras Guds härlighet, Guds kärlek. Jesus låter kvinnan få veta att för honom så är ingenting dolt. Han kan beskriva hennes liv så som hon, så att hon förstår att Jesus vet allt om henne. Ett avslöjande som naturligtvis skulle kunna innebära att hon blev nedtryckt och skamsen och skulle vilja dra sig undan. Men Jesus gör inte detta för att förnedra henne eller för att förminska henne. Han gör det istället så att det blir till upprättelse för kvinnan. Han visar på Guds kärlek till henne, och i detta möte kan hon komma till tro. I vårt möte med Herren Jesus kan vi inte och har inte heller någonting att dölja. Herren ser oss precis sådana som vi är, både med våra förtjänster och våra fel. Det är på sitt sätt skrämmande att Herren så avslöjar oss, samtidigt som det är befriande att veta att vi bara behöver vara sådana som vi verkligen är. Vi kan släppa våra fasader, låta bli att förställa oss och ändå få känna att Herren i kärlek tar emot oss. Vi är älskade för vår egen skull. Inte alltid för det vi gör, men för dem vi är. Och det är till Herren Jesus vi kan vända oss. Kvinnan i dagens text får höra, när hon uttryckt att hon visste att Messias skulle komma, fick hon höra Jesus säga: "Det är jag, den som talar till dig." Och de orden riktas också till oss idag. Herren är här i kyrkan idag. Han lyssnar till oss, till våra böner, både de som med munnen uttalade, men även våra inre böner, och ser på oss i kärlek. Och till oss kommer han precis som till kvinnan vid brunnen med levande vatten. Till alla som törstar efter nåd och rättfärdighet kan få del av livets källa, det liv som aldrig dör. Och vi får sedan i ord och handling föra det vidare till andra. Det gjorde den här kvinnan, och evangelisten berättar att många samarier från den staden kom till tro på Herren Jesus genom kvinnans ord. Så låt oss också få bli förmedlare av det vi får ta emot av Herren Jesus, och på så vis hjälpa andra att föra dem till tro på Herren. Amen. Låt oss nu gemensamt bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen,
sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så får vi tillsammans sjunga på psalmen 86. Psalm 86. Och så låt oss be var kyrkans förbön. Gud, till dig som är källan till allt liv kommer vi i bön. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, ur dina källor växer denna värld av skönhet och prakt. Låt den vara en väg för människor att lära känna dig. Låt den också vara en väg till att hitta till dig som livets källa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi bär fram din kyrka och ber om hjälp att förvalta de underbara gåvor du gett henne. Låt dopet bli brukat i vördnad och tacksamhet. Sänd människor som söker efter dig till ditt bord att möta dig i nattvardens mysterium. Låt ditt ord bli rent och klart förkunnat. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, i vardagen tar vi så lätt livet för självklart. Hjälp oss att ständigt förnyas i förundran och tacksamhet över dina verk. Livet självt växer ur dina källor. Gör oss uthålliga i bönen och uppmärksamma så att vi ser och hör det svar du ger oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Gud, vi tackar dig för våra nya medarbetare Peter och våra nya ledamöter i församlingsordet Maria och Sven. Styrk dem med din ande och låt dem växa i tron, hoppet och kärleken. Ge dem frimodighet att ta vara på de möjligheter du ger dem så att de fullgör sina uppgifter med uthållighet och glädje. Tack Gud för att du lät Henrik, Gertrud, Viola, Birgitta och Marita verka med sina olika gåvor i vår kyrka och församling. Tack för allt de gjorde i sina uppdrag och tjänst. Var med dem i deras framtid. Välsigna dem och låt dem med glädje minnas denna tid. Hjälp dem att komma ihåg att de fortfarande är en del av vår gemenskap och att de alltid har en plats i våra hjärtan och i våra kyrkorum. Gud, vi ber för dem som har blivit döpta i vår församling. Vi ber för Vidar, Colin, Sigge, Faye och Milla. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår pastorat som genom döden tagits ifrån oss. Carl Axel Edvin Björk i en ålder av 89 år, 3 månader och 9 dagar. Helga Maria Karlsson i en ålder av 96 år, 9 månader och 23 dagar. Britta Kajsa Augusta Karlsson i en ålder av 89 år, 3 månader och 18 dagar. Lena Elisabeth Engberg i en ålder av 73 år, 7 månader och 13 dagar. Siv Inga Gunvor Engblom i en ålder av 93 år, 3 månader och 1 dag. Maja Greta Fast i en ålder av 97 år och 3 månader. Greta Maj-Britt Ingegärd Gustafsson i en ålder av 95 år, 8 månader och 12 dagar. Märta Anna Britta Holm i en ålder av 92 år, 8 månader och 28 dagar. Erik Urban Holmstrand i en ålder av 81 år, 10 månader och 27 dagar. Gunnel Inger Augusta Ideberg i en ålder av 90 år, 10 månader och 18 dagar. Karl Erik Jansson i en ålder av 77 år, 9 månader och 1 dag. Sven Erik Johansson i en ålder av 94 år, 3 månader och 29 dagar. Ulla Greta Johansson i en ålder av 83 år, 4 månader och 28 dagar. Stig Göran Johansson i en ålder av 68 år, 7 månader och 25 dagar. Anna Jonasson i en ålder av 83 år och 7 månader. Barbro Ingalill Jonsson i en ålder av 87 år, 4 månader och 8 dagar. Karl Erik Jarl Jonsson i en ålder av 85 år, 5 månader och 13 dagar. Jan Erik Jörgensen i en ålder av 75 år, 9 månader och 6 dagar. Gert Elise Larsson i en ålder av 94 år, 2 månader och 20 dagar. Anna-Lena Larsson i en ålder av 90 år, 7 månader och 18 dagar. Tage Lennart Larsson i en ålder av 85 år, 5 månader och 8 dagar. Uno Christian Larsson i en ålder av 82 år, 11 månader och 22 dagar. Göran Thorvald Samuel Lindqvist i en ålder av 79 år, 5 månader och 19 dagar. David Gunnar Nilsson i en ålder av 96 år, 6 månader och 2 dagar. Nils Henrik Olsson i en ålder av 88 år och 16 dagar. Gunnar Egon Olsson i en ålder av 86 år och 18 dagar. Jan Sune Persson i en ålder av 85 år och 27 dagar. Rut Edle Pettersson i en ålder av 95 år och 10 månader. Anja Prodin i en ålder av 89 år, 8 månader och 25 dagar. Sif Ulla-Britt Wallin Hassel i en ålder av 75 år, 9 månader och 29 dagar. Och Bo Helmer Weissman
i en ålder av 86 år, 11 månader och 3 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Och vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag särskilt för kyrkan i Finland, Tampere stift, biskop Matti Repo. Och kyrkan i England, Manchester stift, biskop David Walker, Mark Ashcroft och biskop Mark Davies. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som är grunden för våra liv och som ger oss att dricka av livets vatten. I Jesu namn. Amen. Kristus, den strålande morgonstjärna.
Lovat är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet bär vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu är alltid rätt, och vi gör så här att ni som sitter på predikstolsidan kommer till mig och Boel, och ni andra går till Harald och Gertrud. Tänk lite på avstånd och vänta in lite grann så att det inte blir krock.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Herre vår Gud, vi lovsjunger och ära dig för att din son föddes i världen och blev människa som vi. Vi tackar dig för mötet med honom i nattvarden och för hans närvaro i våra liv. Hjälp oss att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. I omsorg om varandra så håller vi avstånd när vi går ut och använder gärna våra olika utgångar. Och låt oss så få gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.